kompisar, hoppas allting är bra med er. Idag tänkte jag prata lite om människor. Jag tycker att det är hyfsat fantastiskt att alla vi människor, alla vi enskilda individer är just enskilda individer. Vi är olika, vi reagerar olika på olika saker. Vi tycker vissa saker är kul, andra saker är tråkiga. Och vissa människor har ju väldigt lätt för att kommunicera med andra människor. De är öppna, de skämtar bort stela situationer, de kan prata med vem som helst. Och den typen av människa kan jag önska att jag var ibland. Ganska mycket. Jag önskar så himla mycket att jag inte var en stel person, men jag är det. Och det tänkte jag prata om idag. Det händer så ofta att jag hamnar i situationer som jag upplever som så stela. Och jag vet inte om det bara är jag, eller om det även är de andra människorna jag möter i dessa situationer. Så idag tänkte jag helt enkelt ge er några exempel på såna här awkward ögonblick som du kan stöta på när du befinner dig i en värld med andra människor. Let's go. Och det här är alltså då utöver att möta någon på gatan och båda bara ha, vilken väg ska jag gå? Mitt första exempel vet jag inte om det bara är jag som tycker det är stelt. Jag kan hoppas att det bara är jag, för det finns egentligen ingenting riktigt stelt i det. Men när man sitter innerst på en full buss och ska resa sig upp för att gå av och man tvingar den stackars människan som sitter bredvid att resa sig upp trots att den personen kanske sitter jättebekvämt. Jag tycker att det är jobbigt att sitta innerst och behöva säga ursäkta, och så ska man knö sig ut. Man bara vet att du har min rumpa i hela ditt face just nu. Alltså om man själv är den som sitter ytterst, jag bryr mig inte. Men när jag sitter innerst, då sitter jag och tänker i säkert 3 hållplatser innan när det perfekta läget skulle vara för mig att resa mig upp och säga ursäkta. Ska jag resa mig upp i god tid så att personen har god tid på sig att flytta sig, men så att den däremot måste stå upp medan bussen fortfarande är i farten? Eller ska jag vänta tills bussen faktiskt står still, men då tvinga ut personen i en gång full av folk? Jag vet inte, jag blir tokig. Jag vet inte vad jag ska göra och det här är så stelt. En annan väldigt stel grej som jag tror att jag dock börjar komma över är det här med att ringa till kundtjänst. Först ringer man in, sen ska man knappa in sitt personnummer, sen ska man trycka 2 om man vill ha personlig hjälp, sen ska man trycka 6 för att man vill ha det på svenska, sen ska man trycka 22,5 för att man behöver det, och till slut kommer man fram, man hamnar i kö, plats 28. Man bara okej, då kan jag alltså fortsätta göra det jag höll på med medan jag måste lyssna i mobilen oavbrutet för att höra när de svarar. Och sen när de väl svarar, ja det var nog deras kundtjänst, du pratar med Britt-Marie, då är det alltid den här superstela sekunden av vänta, va? De har svarat, vad ska jag göra? Hur funkar min mun? Hej, det är Klara. Hej. Hej. Alltså ett meddelande till er underbara människor som jobbar i kundtjänst. Frågan vad kan jag hjälpa dig med är väldigt bra, för då kommer man rakt på sak. Annars kommer det bli en sån här awkward paus där jag står där med luren i handen och skulle vilja fortsätta det här samtalet med att fråga hur är läget, vad gör du? En annan väldigt stel grej är när man typ är på, säg ett museum eller någonstans där man kan få en guidad visning, och efter varje stopp så säger guiden, är det någon som har några frågor? Och kom igen, vi bor i Sverige. Det kommer inte vara någon som har en fråga. Och då står man där och försöker i risefart tänka ut en annan fråga än vad är din favoritmat till den här stackars guiden som antagligen inte får speciellt många frågor om dagen. En annan stel situation som jag väldigt ofta befinner mig i är när man är på stan, man har lite bråttom. Men då är det såklart något drygas som ska gå framför en mitt i gatan och liksom lunka och ta allting i jävligt härlig takt. Och man liksom fastnar bakom den här fucking snigen och kan inte komma förbi, och man har lite bråttom, men man är på något sätt för artig för att våga säga ursäkta. En annan jävligt stel sak är typ när man så här går på stan, kollar lite affärer och så märker man plötsligt att man har en stressad jävel bakom en, och det märker man inte förrän den personen trängt sig förbi och man bara, säg ursäkta, ser det ut som att jag kan läsa tankar eller? Och min sista hyfsat stela grej som jag har tänkt på idag är offentliga toaletter. Ni vet när man har varit inne på en offentlig toalett, man har gjort sin grej och så låser man upp och kommer ut och då står det folk på kö, och då ska man liksom typ hålla upp dörren till den som ska in efter den, och så typ möter man blickar och ler lite så här.
Man ler liksom det mest ogenuina leendet någonsin, för vi båda vet att du just nu ska in och lukta på mina bajspartiklar. Och det här var ett urval av alla stela situationer som jag upplever typ dagligen i mitt liv. Jag tycker det är så kul med stelhet, så skriv gärna en kommentar om ni har egna stela situationer som ni har hamnat i. Och slutligen skulle jag bara vilja berätta om en grej som inte är stel alls, utan däremot ganska kul. Jag har nämligen gjort något sjukt coolt i samarbete med Naturhistoriska Riksmuseet i Stockholm. Ni kanske vet att Naturhistoriska har en biograf som heter Cosmonova, som har en sån enorm bioduk som täcker typ tak, väggar, allt. De hade nyss premiär för en ny film som heter A Beautiful Planet, och gissa vem som har dubbat den? It's me! Jag gör berättarrösten i A Beautiful Planet, och till er som aldrig har dubbat en film förut så vill jag bara tala om att det är en väldigt rolig upplevelse. Och den här filmen handlar om våran planet fast sett från rymden och typ allting man kan lära sig om jorden därifrån. Typ som att åskstormar ser ut som små söta tomtebloss och att klimatförändringar som vi typ inte märker av supertydligt här nere på jorden blir väldigt påtagliga när man ser det ur ett helhetsperspektiv. Man får liksom en väldigt stark känsla av att vi måste ta hand om våran vackra planet och att den verkligen är en unik plats i universum. Väldigt fint i alla fall, jag är supernöjd med min insats, och då i samarbete med Naturhistoriska Riksmuseet så vill jag att ni skulle veta det här. #annonsmärkning. Och det var faktiskt allting jag hade för denna veckan. Nästa måndag så är det annandag jul. Då är jag hemma hos mina föräldrar i Landvetter och tänkte därför ta lite vloggsemester. Men en varm, god jul på er och gott nytt år, så ses vi nästa år istället. Och gud vad det där lät konstigt. Vi ses om 2 veckor istället, år 2017. Haha! Ta det vackert! Hej då!